Okay, Trebia much of trades for loose the enemy, börjar vi ganska bra i försvaret och fick lite träff på när de hade betydligt svårare att göra mål. Men samtidigt hade vi lite samma sak i anfall, att vi också hade svårt att göra mål. Och det ledde till att de ledde ganska snabbt där med 4-5 mål. Vi kom lite igen sen, spelade vi jämnare period igen och gå undan med 5 mål paus tror jag och egentligen spela ganska jämnt andra halvleken, tappa emellanåt något mål och kom i kapp igen och så vidare och sen förlorade vi sist och slutligen tror jag med 6 eller 7, men sådär överlag alltså ganska samma sån där match vi har som alla andra matcher vi har spelat här, att vi har bra stunder och sen har vi dåliga stunder, att det är jätteojämnt vårt spelande. Säkert delvis på grund av att vi inte ändå spelar så många matcher tillsammans. Har lite problem i tajmingarna i anfallet mellan backarna och samma sak i försvaret. Att vi arbetar inte som ett lag, att vi nöjer oss med att sköta våra egna spelare och sen hjälper vi kanske till kompisen bredvid någon som behöver det. Men helt ok insats egentligen. Bättre kanske vi kan ändå. Om vi nu tar överlag turneringen ännu så ställen som vi förlorar på, så är nog lite vassare avslut på kanten, har bättre procenter därifrån. De har lite mer skytte på 9 meter och deras målvakter har nog 2 av 3 matcher lite bättre än några. Det är på grund av att de har lite tuffare försvar. Och spela hårda tuffa matcher, men vi tar lite vårt spel från inhemska BOA-fixerade hit och det räcker inte internationella matcher. Men tre bra matcher för oss, lite bättre motstånd än oss. Det var en riktigt idealisk match för oss, så jag hoppas att få mera matcher mot tufft motstånd. Framtiden, i augusti har vi ett B-EM, kval till A-EM, om man ska kalla det. I Litauen, vi ska möta Litauen, Lettland, Ukraina och Storbritannien, tror jag att de heter, men inte England. Kommer att bli en intressant grupp som jag tror att vi har bra möjligheter att tävla om direktplatsen eller vinsten då. Kommer att se antagligen att stå mellan oss, Litauen och eventuellt Ukraina. Och innan det så ska vi ha en X antal läger och förhoppningsvis någon slags träningsmotstånd i början av sommaren och sen i augusti smäller den då i Litauen. Men innan det så ska vi förhoppningsvis fara till Tyskland och spela en internationell turnering där var Tyskland och Frankrike och några andra topplationer borde vara med, så det blir en ganska idealisk uppladdning för oss. Så det är ett viktiga 10 månader, eller 9 månader här framför oss ungefär nu. Och
hoppade att alla spelare var friska och tränade bra. Så skulle vi också se ett flicklag egentligen i AEM. Senast då, 98 har vi chans för det, så det skulle framförallt de här länderna gå till. Yes.